Välkommen till en skön stund med möjlighet att närma dig kroppen en djupare, en mjukare ska jag också säga. Den här lilla stunden, meditationen, är i syfte att hjälpa dig att möta din kropp med kärlek och värme och omtanke. Så innan du går in i meditationen, känn efter vad du vill, ja, hur du vill känna. När du bara går in och möter din kropp. Kan du ta med dig ett ord, en känsla in i den här meditationen. Och ligg gärna om du har möjlighet när du gör den här meditationen. Så du lägger dig skönt till rätta. Låter dina ögon få vila innanför slutna ögonlock. Andetagen får bli längre och längre. Du har intentioner i ditt hjärta att verkligen möta kroppen med kärlek och omtanke. Så fråga nu din kropp hur den vill ligga. Låt den få ta den plats som den behöver och önskar. Känn efter om det är någonstans det känns spänt. Om du kan hjälpa till att mjuka upp, kanske genom att sänka axlarna eller slappna av i käken. Känn hur magen rör sig när du andas. Den reser sig när du andas in. Den sjunker tillbaks när du andas ut. Och föreställ dig att du liksom droppar, sjunker in i din egen kropp. Ifrån hjässan och huvudet, ner i axlar, bröstkorg, mage. Armar, sjunker djupare ner i sätet, benen, fötterna. Tillåt dig att sjunka ner i hela din kropp. Fyll ut hela din kropp med ditt väsen. Och ditt själ. Fyll ut ända i fingerspetsar, tår, hårstrån, hela kroppen. Känn hur kroppen är en varm och trygg plats för dig att vistas i. Att du och din kropp är ett. Jättefint. Och låt tankar, positiva ord strömma från dig till kroppen. Tala om för kroppen hur värdefull den är och vad du uppskattar och vad du är tacksam för i din kropp.
sänd kärleksfulla tankar till kroppen. Du fyller kroppen med kärleksfulla tankar. Fyll också kroppen med någon kärleksfull känsla. Kanske frid, värme, kärlek eller glädje. Någonting som känns bra. Hopp, trygghet. Fyll på med kärleksfulla känslor. Om det känns rätt för dig så kanske du vill avge ett löfte till kroppen. Du avger ett löfte till din kropp. Om det känns rätt för dig så bara låt det där bara löftet få komma som en tanke. En gåva som du ger till din kropp. Och känn hur den här stunden har förenat dig och din kropp än mer, fördjupat er relation, er vänskap, er kärlek. Och du kan ju välja att göra den här meditationen fler gånger när du känner att du vill stärka kontakten med din kropp.